Varmt välkomna till ett samtal om process mining och datadriven analys av processer. Idag ska Arbetsförmedlingen Robin Selvin Bolinder berätta lite mer om hur de har jobbat med ny teknologi i sin verksamhet och särskilt då ekonomiprocesser. Så vilka är vi? Robin, du kan ju börja med att presentera dig. Absolut. Jag heter då Robin Selvin Bolinder och jag är processutvecklare på Arbetsförmedlingens ekonomiavdelning i Kristinehamn, Värmland. Arbetet består främst av förbättring och utveckling av alla de ekonomirelaterade processer som finns och framförallt då det inom leverantörsreskontra. Och jag heter Susanne Thunman och jag är kompetenslead för området automation i CGI Skandinavien. Det omfattar då teknologi som Robin arbetat med, process mining, men även kopplat till RPA och lite automatiserade tester. Till vardags arbetar jag nära vår digitaliseringsfabrik och levererar olika automationsinitiativ till våra kunder. Tittar vi på hur det här samtalet kommer att vara upplagt så har vi en kort introduktion egentligen kopplat till bakgrunden till varför Arbetsförmedlingen har valt att göra den här resan med ny teknologi. Vi kommer att titta på hur Arbetsförmedlingen har arbetat med verktyget process mining. Robin kommer berätta om den nytta som har genererats med hjälp av datadriven analys och även insikter kopplat till det här initiativet. Sen kommer vi kort knyta ihop säcken och titta på lite lärdomar kopplat till den här resan. Så jag tänker att Robin, du ska få berätta lite mer. Vi har jobbat tillsammans med process mining under cirka 2 års tid. Så du får gärna berätta lite kring resan och där ni hamnat idag egentligen. Till varför ni valde att jobba med process mining. Ja. Från början uppstod egentligen behovet av att vi hade väldigt komplexa flöden som krävde mycket manuellt arbete och väldigt många olika flöden som var egentligen svåra att kartlägga. Flöden där vi kört fast i utvecklingsarbete, vi kom ingenstans, vi behövde helt enkelt hitta en ny angreppsvinkel för att ta tag i de problem vi hade. Vi på Arbetsförmedlingen är ganska stolta över att vi ligger i framkant med tekniska lösningar. Och när vi då fick ett erbjudande från CGI att delta i ett Proof of Value-projekt för att testa på process mining högg vi egentligen direkt. Vi testade då ett mindre flöde där vi visste att vi har väldiga problem med avvikelse egentligen. Väldigt mycket manuellt arbete för ett sådant litet flöde. Vi pratar 150-200 fakturor i månaden. Och det gav oss väldigt mycket bra insikter hela detta arbetet vi gjorde med egentligen det här lilla flödet. Och då vi egentligen haft behov av att få bättre insyn och hjälpa oss och ta oss framåt i våra processer, så var det här något, ja, vi kör på det. Så vi valde process mining och beslutade oss för att köpa in det. Superspännande resa som ni kommer få höra mer om här framöver. Bara för att ge lite bakgrund innan vi går in på liksom lärdomar och erfarenhet och insikter kopplat till det här initiativet, så kanske vi ska förklara lite grann kring vad process mining faktiskt gör. Och det är ju egentligen ett verktyg som kan samverka egentligen med hela landskapet och med verksamheten. Och det som genereras är väl egentligen att man kopplar ihop ett system, kan vara något av de större som finns på marknaden idag. Arbetsförmedlingen har jobbat ganska mycket med Raindance kopplat till ekonomiprocesserna. Så det man gör då att man tar ut en CSV-fil med data som är då hänförlig till den här processen. Man kan även välja att koppla på databaser för att få ut samma typ av data. Den här datan läses in i ett verktyg som är då skapat för att analysera och snabbt ge en bild av hur processen faktiskt ser ut.
Och analysen här baseras väl egentligen på de här filerna som jag nämnde. Och de innehåller egentligen tidsstämplar, innehåller ett ID för transaktionen men också en aktivitet som då blir de här olika händelserna eller eventen i den här visualiseringen av processen. Och utifrån det här så kan man jobba med sina processer löpande precis som Arbetsförmedlingen har gjort och kunna få insikter och förbättra processen och dess olika steg egentligen och effektivisera flödet och kunna då generera en nytta tillbaka till verksamheten. Tittar vi då på hur Arbetsförmedlingen har jobbat i det här initiativet, precis som Robin nämnde så började man ju med ett första steg egentligen med att implementera just själva verktyget process mining i verksamheten. Man valde att starta upp en proof of value och då valde man också en mindre del av leverantörsflödet för att lära känna verktyget. Steg två var i huvudsak att expandera det här flödet, att man valde att titta på hela leverantörsflödet och också orderdelen kopplat till det. Och utifrån det här så fick man ju såklart större volym av fakturor och en större datamodell också för hela processen. Och steg tre har väl egentligen genomförts från november 2021 till mars-april nu 2022 egentligen. Och där valde då Robin och hans gäng att titta på en helt ny process hos Arbetsförmedlingen för att snabbt kunna se flaskhalsar och kunna se att egentligen processen följer den väg som det är tänkt att det ska gå helt enkelt. Så egentligen kan man säga att man har börjat smått och skalat upp det här sakta men säkert och också då involverat en större del av verksamheten i den här resans gång. Så jag tänker Robin, du kanske kan prata lite mer om vad ni faktiskt ser i verktyget och vad ni gör för någonting till vardags med process mining. Absolut. Här är då den här tredje steget som Susanne nyss nämnde. Och här har vi startsidan man ser när man kommer in i verktyget. Där man ser toppen till vänster är cases. Och cases, varje case motsvarar en faktura. Event är alla de olika aktiviteter som sker på fakturor. Och activities 18 är de olika aktiviteter som har skett. Och det är de man kan se på höger sidan av bilden ankomstregistrering cirkulerar till. Och procenttalet står för hur många procent av fakturorna som innehåller aktiviteten och repetitions står för hur många gånger i snitt varje aktivitet sker på de fakturor där aktiviteten har varit med. Variants 378 där står för hur många olika sätt som fakturor har flödat genom systemet. Och users 28 är hur många olika användare som varit inne och hanterat fakturer i det här flödet. Linjediagrammet vi ser över events i mitten av bilden. Det är volymer för hur många aktiviteter som sker på olika dagar. Då kan vi se till exempel att i början av februari och början av mars har vi toppar och därför att det sker med saker då vi får fakturorna i början av månaden eller slutet av månaden. Och då är det naturligt att den största arbetsbördan är i början av månaderna. Vi ser ner till vänster ett stapeldiagram för variance. Och där ser vi hur många fakturor som flödat i de olika varianterna. Så variant 1 har lite över 50% av alla fakturor, de här 89 641 fakturorna, som gått enligt den varianten. Och sen ser vi att det faller rätt snabbt. Redan på variant 8 är vi nere i under 1% av fakturorna som gått den vägen. Och det säger en hel del om vi har 378 olika varianter och 370 av dessa varianter står för mindre än 1%. Sedan har vi events per case stapeldiagrammet och det är hur många aktiviteter som skett per faktura eller hur många events som skett. Så har en faktura fått cirkulerat till på sig flera gånger så räknas varje
cirkulation som ett event. Och där kan vi se att det absolut vanligaste är att det sker 6 stycken händelser per faktura. Och sedan kan det gå egentligen hur högt som helst där, men man kan se lite toppar där på 7 och 8 och 12 och 14. Det var allt för den bilden, så toppen. Det här är en leverantör som vi har tagit ut ett flödesschema egentligen för. Och det här är hur den här leverantörens fakturer går genom systemet. Så det man kan se högst upp vid ankomstregistreringen är att 3889 fakturer som kommit in där och gått vidare till cirkulera till. Och sen sticker fakturerna ut i lite alla möjliga riktningar. Och de här bilderna kan man spela upp så att man följer en specifik faktura, hur den flödar genom systemet, eller så kan man följa och ställa in tidsintervall. Säg att man vill se alla fakturer som gått under en viss dag, eller om man vill se alla fakturer samtidigt, så kan man även ställa in det och se hur de flödar. Det blir små bollar som åker runt på de här banorna. Och man kan begränsa de här bilderna egentligen för att se i mindre intervall eller med andra inställningar. Egentligen allt i process mining går och justera och ställa in som man vill visa det. Om vi tar en fråga bild till dig, Robin, bara, ursäkta. Ja, jag tänker på med uppdatering av data så där. Hur har ni jobbat med det kopplat till de här olika processerna? Bra fråga. Vi har ju haft 3 processer uppe. En för det här lilla flödet vi testade först, det proof of value-flödet, och så en för hela leverantörs reskontran och en för det här nya flödet som sattes upp. Och det har varit behov av lite olika uppdateringstider, så kollar vi på det flödet vi kollar nu har vi haft uppdateringar av data flera gånger i veckan, medan det som vi har för hela leverantörsreskontran egentligen har räckt med uppdatering en gång i månaden nästan. Så det ställer man in själv efter behov. Men om det var svar på frågan så kan vi gå vidare till nästa bild, tänker jag. Absolut. Här har vi tagit ut genomsnittlig automation egentligen per leverantör. Och det är sorterat på antalet fakturer för leverantören. Det här är en väldigt bra bild för att se, hitta snabbt leverantörer där vi märker att automationen inte är så hög. Man kan ju se att spontant är det ju en på 65% där som ligger lite lägre än de andra. Då kan man snabbt välja att bara titta på den leverantören genom att klicka på den, och så får man upp all data för just den här specifika leverantören som man kan jobba vidare med. Så väldigt bra bild att arbeta med. Så, ska vi gå igenom lite den verksamhetsnytta och de insikter vi gjort. Här är för egentligen den här tredje processen vi pratade om. Och utan process mining hade vi aldrig kunnat fånga alla dessa avvikelser manuellt. Det är ett flöde som sagt var under uppstart, och det har ökat med väldigt mycket fakturer. Från egentligen i december hade vi 9000 fakturer i det här flödet, och sen har det bara ökat för varje månad. Jag tror vi hade 15000 i januari och nu 30000 under februari. Och då kan man se att ungefär 20000 av fakturerna har gått helt touchless genom systemet. Det har inte krävts någon manuell hantering överhuvudtaget. 10000 av dem har krävt manuell hantering. Och
då är det 4000 av de här 10 000 fakturorna som har fått avvikelsekoder i vårt system. Och det kan vara att de har inlevererats flera gånger. Det kan vara fel belopp på fakturan mot order och så vidare. Vi hittade snabbt här för februari två leverantörer som stack ut när det gäller A Touchless. Så vi inledde en dialog med dem med en gång. Och då, eftersom vi har uppdatering egentligen dagligen, kunde vi fånga upp dem väldigt snabbt och hantera dem genom en snabb dialog med dem. Vi har upptäckt också i flödet att vi har cirka 5000 fakturor som cirkuleras vidare till en inkvarie som heter Vänta på leverans. Och den här cirkulationen har skett helt manuellt. Att vi har användare som fått gått in och flytta fakturorna bara så att de ligger i rätt inkorg när de väntar på leverans. Där har vi initierat en robot som ska in och hantera denna cirkulation. Så där sparar vi väldigt mycket tid. Och när det är, i det här flödet är det ju väldigt mycket fakturor per leverantör. Så det är fem leverantörer som stått för hälften av dessa. Och små åtgärder kan ge väldigt stora vinster. Och det är väldigt kul för oss att se. Genomsnittlig tid för fakturer som väntar på leverans i det här flödet har varit 7 dagar. Och flödet stod 2,1 dagar. Och vi vill ju att det ska hanteras så snabbt som möjligt. Och får vi egentligen som vi vill ha i flödet att allt är touchless, automatiserat. Då är vi nere i snitt på 0,4 sekunder ungefär. Så det får bli toppen. Vi har satt upp en referensmodell som vi vill att fakturorna ska flöda igenom om de är helt korrekta. Och det är ungefär 19 000 av fakturorna som har gått enligt den vägen. 64% i februari. Jag tycker att det har varit väldigt modiga som valde att jobba med en ny process. Och man kunde verkligen se nyttan, precis som du säger, att liksom volymerna ökade under månadernas gång och kunna agera ganska snabbt. För det hade ju varit väldigt svårt, åtminstone ganska tid- och resurskrävande, att sitta för en person att kanske följa alla fakturor för att se att det går som det ska. Så att det här är ju verkligen en guldgruva för de här volymtunga processerna som jag ser det. Det har funnits ytterligare en väldigt positiv sak med att ta en ny process. Och det är att ibland kan det vara lite läskigt att hoppa in i ett nytt verktyg som man inte har någon erfarenhet av. Men då fick vi in de användarna som jobbar i det här flödet i process mining med en gång. Så att nu är det deras go-to-verktyg även när det gäller andra flöden. Så man fick med dem på banan nästan gratis egentligen. Ja. Realiserad nytta som vi egentligen kunna se hos oss på Arbetsförmedlingen. Vi har inlett ett arbete med att ta fram nya nyckeltal för alla våra flöden egentligen. Och då är touchless-grad, alltså mängden fakturor som flödar genom systemet utan manuell hantering. Inkomna fakturor i olika inkorgar. Detta för att kunna mäta olika grupperingars arbete. Och för att kunna se även när det krävs mest resurser i dessa flöden. Så att man kan fördela de resurser vi har mer effektivt. När man kan se toppar och dalar i olika flöden. Sett till när i månaden vi befinner oss. Antalet användare som varit inne på fakturor. Egentligen vill man ju inte att det ska krävas att 10 personer är inne och kollar på en faktura. Utan man vill ju få ner det till så lågt som möjligt. Vi har hur många fakturor ekonomi slutattesterar och så vidare. Process mining har gett oss möjligheten att snabbt kunna lokalisera problemleverantörer. Leverantörer där vi helt enkelt har mycket avvikelse. Vilket har gjort att vi har kunnat inleda dialog tidigt innan det sätter sig en felaktig rutin hos dem, som naturligtvis blir svårare att hantera om en rutin satt sig. Vi hade en leverantör som gick från 80% fakturer med avvikelser i februari till 12% fakturer med avvikelser i mars, bara genom att inleda en dialog och konkret kunna visa exakt
så här ser era siffror ut, jämför med den här leverantören som skickar exakt samma sorts fakturor i samma flöde. Och så kan man tydligt se vad är skillnaden mellan de här två leverantörerna, vad gör de olika, och förstår inte leverantören exakt varför det inte fungerar, så kan man ju dels bara visa dem svart och vitt, så ser det ut och så ser det ut hos den här andra där det fungerar. Så väldigt bra verktyg för att visualisera problem. Denna korta dialog egentligen med den här leverantören gjorde att vi behövde hantera 1000 fakturer färre i mars manuellt, utan de gick touchless istället. Vi har använt verktyget mycket för att lokalisera de flöden där vi lägger mest manuellt arbete, och vi har inlett ett arbete med att göra om dessa flöden. Och vi har ju som sagt hittat repetitiva, manuella, enkla moment där vi lagt in eller påbörjat arbete med att lägga in robot. Och det här är ju väldigt, väldigt simpla moment som egentligen vi lägger orimligt mycket tid på sett till vad enkla de är. Det är väldigt spännande just att ni har börjat jobba med robotar på sidan av, vilket ni har gjort hela tiden såklart. Men jag bara tänker att det blir ju som du säger väldigt tydligt i verktyget att kunna mäta just automationsgraden och följa de här förbättringarna som ni faktiskt gör i processen, oavsett om det handlar om robotar eller processförändring eller dialoger med leverantörer. Så att liksom kunna mäta effekterna av de förändringar man gör och kunna se att man också når framgång. Det är otroligt viktigt ändå för att kunna veta att man går rätt väg. Så mätetal är ju guld värt helt klart. Ja, verksamhetsnytta hos oss. Vi får en 100% processöversikt. Vi vet exakt hur processen ser ut. Vi behöver inte gissa. Vanligtvis om man sitter med en process kanske ska göra en processkarta eller alltså bena ut vilka steg vi har i processer för att sätta in en robot. Då blir det ju att man vänder sig till användare i processen och det är lätt att det missas något. Nu får vi 100% processöversikt. Vi vet exakt vad som sker. Det skapar tid för analysarbete. Förlåt. Tid för analysarbete kan istället läggas på värdeskapande åtgärder. Så istället för tunga arbeten i Excel-filer där vi letar varför någonting inte fungerar, kan vi fokusera på åtgärda de saker vi hittar i process mining. Vi får en enkel och effektiv uppföljning. Vi kan se månad till månad exakt vilken effekt de åtgärder vi sätter in ger. Mm. Och det blir roligare och mer motiverande att arbeta när man tydligt ser effekten av de åtgärder man gör. När man tydligt får framför sig att vi gjorde den här åtgärden i februari och det här gav det som effekt för mars. Mm. Och det man ser i en eloge faktiskt är att ni är involverat i er verksamhet så mycket som ni har gjort. Att det är så många medarbetare som faktiskt är inne i verktyget. Ungefär 20 personer är väl inne just nu. Och det är ju fantastiskt. En fantastisk resa att jobba med ny teknik i en statlig myndighet dessutom. Så det är all eloge till er att ni har genomfört det initiativet. Om vi då ska försöka knyta ihop säcken lite grann, du har berättat så mycket och det finns så mycket mer att visa och berätta egentligen, men vi har ju lite begränsat med tid idag. Men jag tänker om vi ska försöka summera egentligen utifrån det ni har genomgått, den resa ni har genomfört och lärdomar, så har vi väl egentligen kanske identifierat 4 huvudpelare eller grundpelare kanske man kan säga. Så jag tänker Robin, du kan väl berätta lite mer om er erfarenhet kopplat till de här pelarna som vi har här framför oss. Ja. Skala upp i komplexitet. Vi började ju med ett väldigt eller ett begränsat flöde, ett mindre flöde för att lära oss. Och även fast vi började med ett begränsat flöde så var det ju inte helt lätt att få med alla delar. Vi missade någon viktig del och fick egentligen bygga om lite hur det såg ut. Så börja enkelt och lär er verktyget och sen lägg till mer detaljer allt eftersom.
man kommer missa vissa delar av processen från början. Och det som är positivt är att det är väldigt, väldigt simpelt att göra justeringar på det sättet. Vi hade, eftersom vi är en statlig myndighet, så är det ganska hårt ställda krav på oss med säkerhet när det gäller IT-lösningar. Så det blev en ganska lång process där vi egentligen bara väntade på att vi skulle vara klara med vår interna säkerhetsresa. Så se till egentligen att göra det arbetet ordentligt från början så att det inte blir förseningar i leveransen. Involvera medarbetare. Det var ett misstag vi lärde oss snabbt att vi behöver ha med medarbetarna från processen tidigt i skedet när vi ska implementera en ny process i process mining. Medarbetarna, de som jobbar i flödet, vet ju faktiskt exakt hur processen ser ut, och även om vi följer rutiner som är uppskrivna eller processkartor som finns, så är det väldigt lätt att man missar något. Så ta med medarbetare från början, men samtidigt tänk på att ha ett specifikt team som jobbar med process mining över alla processer egentligen. Då medarbetare som sitter i en process kanske blir lite förblindade av att så här gör vi saker, istället för att ha en mer öppen bild av hur kan vi förändra saker. Samtidigt är det bra att ha experter i verktyget som faktiskt ser exakt vart finns bekymmer i den här processen. Och tänk landskap. Process mining är perfekt för RPA egentligen. Vi får ut exakt korrekt data för att implementera olika sorters robotar. Så process mining och RPA går egentligen hand i hand. Och Robin, du har varit lite ambassadör för initiativet under hela resans gång, kan man säga. Men jag vill verkligen trycka på det, precis det du har pratat om, just med människan och involvera medarbetare. För det är så viktigt. Det spelar egentligen ingen roll vilka verktyg eller vilken teknologi man implementerar om man inte har människan med på tåget, helt enkelt. Och precis som ni gjorde också, att just skala upp under resans gång och liksom ha en agilitet och våga prova. Och sen kanske backa lite grann och lägga till justeringar istället för att inte våga prova alls. Så att det är otroligt intressant initiativ, skulle jag vilja säga. Och just det här med landskap, som du säger, process mining och RPA är verkligen bästa vänner. Allting ska ju leva i symbios egentligen, hela systemlandskapet, oavsett vilka system man har, för att det ska kunna pusha ut den största nyttan egentligen tillbaka till verksamheten. Jag skulle egentligen också bara vilja avsluta med att skicka med några nyckelord egentligen kopplat till process mining och automationsinitiativ. Man skulle egentligen kunna säga att vi har tre stycken nyckelord här, och det är insikt, åtgärd och mätbarhet. Att med hjälp av att kunna visualisera processerna få den här att processinformationen, processens sanning som verkligen visar hur processen ser ut med hjälp av data. Det är egentligen ett väldigt bra beslutsunderlag för förändringar framåt. Och för att kunna få ut nytta så behöver man någon form av åtgärd baserat på de här insikterna som man faktiskt ser. Och precis som Arbetsförmedlingen har gjort nu, att man implementerar robotar i vissa steg eller kanske för en dialog med leverantörerna för att kunna effektivisera processen eller ändra processsteg. Men också det här med mätbarhet för att veta att man når framgång med det man faktiskt gör också. Det kan vara bra att börja med de mätetal man kanske har i sin verksamhet idag. Men också då kunna identifiera nya och förbättra de man redan har, precis som Arbetsförmedlingen har gjort. Och det krävs just att man agerar på det man faktiskt ser för att man ska kunna få hem en effekthemtagning egentligen. Och med det här tror jag att jag och Robin tackar för oss idag. Ni får jättegärna kontakta oss om ni har några frågor eller funderingar efter det här samtalet. Och vi skulle gärna vilja visa mer av det vi faktiskt har gjort tillsammans. Så tack för idag!